Okej, hej alla pingisvänner, hej YouTube. Här är vi från direkt från Söderhamns idrottshall där det väntar ett stekhett möte i pingisligan mellan Söderhamns UF hemmalag och BTK Rekord från Helsingborg. Det är alltså omgång 10 av 14 här och det är mycket viktiga poäng på spel. Det är ju knalljämt i tabelltoppen. Bara 2 poäng skiljer mellan ettan Eslöv här och femman Halmstad. Det går inte ens att få in lite vattenbaserat pingislim mellan lagen, Jens Lundqvist här som är med mig. Nej, det är väldigt spännande. Det är kul att det är helt öppet vilka som ska gå till slutspel. Och lite förändringar i lagen. Så det är spännande omgångar som kommer nu. Mm. Riktigt härligt. Vi har några ingredienser också som piffar till det lite extra. Det är som att nyss var det ett mästerskap. Det är som att glida in på vallen inför sista skyttet. Och lite vind i vindmätarna. Typ så. Ja, typ så. Ja, det kan gå lite hur som helst det här ikväll. Och det som gör att ni kan titta på det här eminenta sändningen, det är Sjödin Media som sänder nu då på YouTube och gör det på ett mycket bra sätt. Och han ska visa lite jinglar här nu, Stefan. Så kommer vi tillbaka strax. Det blir skitbra här. Där ser ni lite vad Sjödin Media och Söderhamn har att erbjuda. Välkommen hit. Det är värt ett besök, eller hur, Jens? Absolut. Ja, det tycker alla jag. Alla dagar i veckan. Ja. Ja, men som lite extra sidvind här nu då, i den här tillställningen ikväll så har vi ju lite nytt att presentera. Vi har SUIFs Japan. Nu är han SUIFs Japan. Koji Uesu tillbaka. Ja, det strulade lite där första gången. Och nu kommer han tillbaka efter japanska mästerskapen här som var i januari. Så väldigt spännande att se hur bra han är. Lite oklart vilken nivå han håller. Jag tror att han är bra, men sen är frågan hur bra han är. Vi sa liksom pekt intryck i träningshallen, sa Mats Knadde Olsson, ledare i SUIF. Vad är ditt intryck? Man ska få ut det också här. Ja, det är stor skillnad på match. Men han ser ut att tycka att det är superkul att vara här i alla fall. Och det låter den engelska han kan, så verkar han vara jätteglad att vara här. Så det är alltid en bra start. Hur gör man egentligen med språket så där när det är lite förbistringar? Är det? Ja, men det funkar. Han kan lite grann i alla fall. Jag blir ganska vana här uppe att ha asiater som har tveksam engelska. Så jag har blivit bra på dålig engelska. Ja, man måste säga att svart bälte i andra språk. Ja. Ja, det är bra. Okej, vi har även en till nykomling, en nygammal spelare i SUIF då, som kliver in här. Jonathan McDonald, han är gammal guldmakare från 2021 och vi har faktiskt Jonathan här. Ska vi snacka lite med honom och fråga vad han egentligen gör här nu. Du är gammal guldhjälte från 2021 här och en joker i slutspelet då där du hade en avgörande roll i finalspelet mot Halmstad då. Vad har hänt sedan dess? Ett år i Tyskland i tredje ligan. Sen ett halvår till i tyska andra ligan. Och sen är jag här. Ja, du lämnade lite plötsligt eller? Ja, precis. Det var en liten kaotisk säsong. Mycket resa, mycket problem med kroppen. Så jag fick möjlighet att säga upp kontraktet, så då gjorde jag det. Mm. Och sen
och sen nu är jag här. Ja, det är kul att se dig igen. Ja, tack. Men vad har hänt med utvecklingen då, trots att det gick lite liksom turbulent på vägen? Vad har du ändå utvecklats, tycker du? Jag kanske inte tränat lika mycket som jag normalt sett har gjort, men många nya erfarenheter när man får liksom resa till ett annat land, spela på en massa nya människor och vara en helt ny miljö. Lite tuffare i skallen då, skulle jag säga. Du har ju gjort din elitseriedebut mot, eller pingisliga debut mot rekord en gång i tiden då. Mm. Vad kan man vänta sig av dig nu, tror du? Spelmässigt så känns det ganska bra. Sen får vi se hur det känns första gången jag ska kliva in i pingisligan. Om jag har ordning på skallen så går det bra, tror jag. Ja. Kvällens match då, vad tror du om den? Jag tror det ser rätt bra ut. Mm. Vi har en bra japan, Koji, och Viktor är alltid bra. Så det ska nog inte vara för svårt, tror jag. Mm. Nej. Jag önskar dig lycka till här nu då i återkomsten i Söderhamns idrottshall. Tack så mycket. Kul att se dig igen. Tack, detsamma. Tack. Okej, det är Jonathan McDonald alltså tillbaka efter en liten tid utomlands och tar nya tag här nu. På besök nu då alltså har vi ju klassiska BTK-rekord med 37 säsonger i högsta serien. Och en klassisk spelare som har representerat många klubbar här har vi här nu, Hampus Söderlund. Välkommen. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Sjömarkens IF moderklubb från Borås. Sen har du som sagt spelat med många klubbar, men nu är du här för att spela mot Sörjö för BTK-rekord. Ja, det stämmer bra. Det är min första säsong här i BTK-rekord och efter ett par år i danska elitserien. Så att, det är kul att vara tillbaka här uppe i Söderhamn. Det är alltid bra stämning här uppe. Ja, härligt. Du har varit här många gånger förstås. Ja, jag vet inte exakt hur många, men det har blivit säkert ett tiotal genom åren. Ja, nästan. Jag tror publiken känner igen dig. Ja. Men du, återkomst efter spel i Danmark nu då. Hur står sig pingisligan jämfört med det du lämnar då, tycker du? Nej, men jag tycker att svenska ligan håller en bra nivå. Håller en bättre bredd än vad danska elitserien gör. Toppen i danska elitserien håller ju en bra nivå. Men svenska elitserien håller en lite bättre nivå rakt över hela serien. Mm. Vad håller du för nivå nu då, Hampus? Jo då. Jag tycker jag har spelat bra i serien i år. Jag tror att jag står på en ganska kraftig pluskvot i alla fall. Så att... Ja, i alla fall. Jag har spelat bra, tycker jag. Och, så det är bara att fortsätta på det sättet. Mm, 14-3 har du. Det är ganska kraftig pluskvot. Du har rätt. Ja. Okej, ja. Ja. Vad är er styrka då i BTK-rekord i år, tycker du? Nej, men tycker vi har en bra lagsammanhållning. Vi har fått ihop det bra. Vi har ju två lite yngre killar som Diego Rantes och Max Edbom. Max Edbom gör ju sin allra första säsong här i elitserien och Diego är ju bara sin andra säsong. Och sen har vi ju Kostas Konstantinopoulos, en grekisk landslagsspelare som gör sin andra säsong här i klubben. Han har kommit in jättebra och jättebra, både bra pingespelare och jättebra lagspelare. Och så har jag kommit in och kompletterat. Så att, vi har fått ihop en bra lagsområdning, tycker jag. Mm. Ja, det är inte dumt att komma in här inför slutspel. Det är ju knallhårt också. Har du koll på tabellen att det är många lag på få poäng här? Ja, nej, men jag är medveten om att det är 7 lag som verkligen är med i matchen om slutspel fortfarande. Så att, det är kul att det är så. Det är kul när det är jämnt och det känns verkligen som att alla lag kan slå i princip alla i år. Vad har du för tankar inför kvällens fight här nu då? Nej, men det är givetvis en väldigt tuff bortamatch. Söderhamn är ju ett bra lag med många, både bra bredd i laget och bra topp i laget. Men vi tar en match i taget och vi hoppas att kunna komma härifrån med en seger. Men vi tar en match i taget och som sagt, Söderhamn är ju ett väldigt bra bortamatchlag. Du ska möta Jonathan McDonald här som vi nyss pratade med då. Och så ska du möta Viktor Brodd också om allt går som du ska här. Och ni är ju två riktigt tunga pjäser i pingisligan. Har du någon aning om hur många gånger jag har mötts här i högsta nivån eller? Nej, vi har ju mötts väldigt många gånger genom åren. Exakt hur många gånger vet jag inte, om jag ska vara helt ärlig. Men jag kollade upp det. Det var 6-4 till Viktor, men på de senaste matchen har du vunnit liksom lite varannan gång. Så vad tror du om dagens? Ja, nej, men det brukar vara jämna och täta matcher så att... Satsa på att spela bra så får vi hoppas att det kan gå hela vägen, men förmodligen en jämn match. Mm. Tack för att du kom hit och stort lycka till. Ja, tusen tack. Mm. Tack. Jag vill lyssna på lagpresentationer här.
försök med nya batterier. I kväll så har vi alltså långväga besök. BTK Rekord från Helsingborg. Och de befinner sig på tredje plats, endast en poäng efter hemmalaget. Innan jag presenterar de båda lagen så kommer jag att presentera kvällens viktigaste funktionärer, och det är våra domare. På bord 1, där har vi som matchledare Peter Brorsson ifrån Uppsala. Till sin assistans har han Göran Dereskog ifrån Söderhamn. Och vår hjälp med bollarna på bordet, Adrian Olsson. Då vänder vi över till bord 2. Matchledare på bord 2, Patrik Bergroth ifrån Gävle. Och assisterande domare, Johnny Mattbäck ifrån Södra. Och till vår hjälp med bollarna på bord 2, Signe Lärnersson och Ester Hjelmblom. Nu ska vi presentera kvällens kombatanter, och vi börjar som brukligt här med bortalaget BTK Rekord. Som nummer 4 ikväll, där mönstrar BTK Rekord upp Diego Orantes. BTKs nummer 3 är från Grekland. Han har matchkorten 11-5. Konstantinos Konstantinopoulos. Rekords man nummer 2 med matchkorten 14-3. Hampus Söderlund. Som nummer 1 ställer BTK Rekord upp med matchkorten 2-8, Max Hedblom. Så ska vi då varmt ta emot vårt hemmalag. Zuif mönstrar ikväll upp följande manskap som nummer 4, Per Sandström. Som nummer 3 i hemmalaget, återigen på plats, välkommen Jonathan McDonald. Hemmalagets 2a med den klart imponerande matchkvoten i pingisligan 16-0. Viktor Brodd. Och ikväll så har vi utländskt besök. Vi har en som gör debut för Zuif. Mycket varmt välkommen, Kochi Ueso! Ja, och innan vi drar igång matchandet så vill vi från Zuif uppmärksamma vår ungdomstränare Igor Zulfare. Vår ungdomstränare Igor Kodin. Då ska vi dra igång kvällens spännande matcher. På bord 1, där ser vi Koji Oesu som tar sig an Konstantinos Konstantinopoulos. På bord 2, hemmalagets Viktor Brodd, och han ställs mot Rekords Max Hedblom. Ja, då var presentationerna klara, och då har vi allt klart för oss, Jens, va? Vi är här, men nu ska vi reda ut lite här vad som väntar. Alltså,
En osynad japan här som kommer in för SUIF, Koji Uesu. Och så har vi Konstantinos Konstantinopoulos som vi kommer att kalla Kostas nu med tillåtelse från BTK Rekord. Ja, Kostas ja. Passar bättre. Ja. Då kör vi Koji och Kostas. Vad väntar du av den här fighten? Otroligt intressant att se vad som händer. Kostas är en bra spelare, så han får ett riktigt test direkt här. Koji får se vilken klass han håller. Här måste han upp på en nivå för att vinna. Vad säger man? Du har ju själv kommit till en helt ny miljö och så här. Kanske lite problem med språket och så här. Hur ska man agera då? Nej, men det är klart, det är säkert lite nervöst för den här i början i alla fall. Sen, men jag tror att just i Söderhamn är det ganska lätt att komma in, så är det ganska avslappnat så på träningar. Och, de flesta brukar trivas ganska bra, men sen blir det ju som sagt, det blir lite annorlunda när det är matchsituation och du ska in och prestera. Han vet ju också varför han är här liksom. Och hur gör man då för att få en ny spelare från en annan del av världen att smälta in? Hur blir man bra på det? Nej, men det är väl mycket så att ta med dem på det som är. Sen, det kan vara allt från fika till gå på bandy till exempel. Är ju, åka på hockey. Nej, men, och Koji har ju den lilla tiden, han var ju här innan julens sväng också. Han tycker det är kul att vara med, så då blir det ju mycket enklare också. Ja, det verkar vara pigg och glad. Ja, det får man säga. Ja, det får man säga. Det är du och Jens. Nu har vi också Viktor Brodd mot Max här på andra bordet. Men vi riktar in oss på första bordet, alltså Koji Uesu mot Kostas. Vad har vi spelat typ där? Kostas? Kostas vänsterhänt. Offensiv spelare med ganska bra serv. Man kan säga generellt, grekiska spelare brukar spela väldigt rent, som man brukar säga. Alltså, inga konstigheter alls. Brukar vara bra när i bollduellen också. Mm. Grekisk pingis. Hur står den sig efter Krianga? De har ju haft en Panos Gionis, en defensiv spelare som jag spelar med i samma lag. Han har ju varit jättebra här en massa år och är fortfarande bra. Så de håller ganska hög nivå, de bästa spelarna. Sen sjunker det ganska snabbt där nivån efter, ska jag säga, att det är 7-8 spelare som är bra. Sen tror jag inte det är så mycket efter det. Mm. Vi grävde lite efter statistik här, och kan vara intressant när lagen mötte senast. Och då fiskar man ju snabbt upp att den blir helt betydelselös här egentligen. Då ställde SUIF upp med skadedrabbat och Dennis Larsson har inte gjort och Simon Lundqvist, och ingen av dem är med idag. Nej, det var, men det får man väl säga var ett rejält B-lag som SUIF hade då, med Simon från tredje laget och Dennis från andra laget. Och Anton är skadad i armen här. Sen, naturligtvis, nu börjar det bli trångt om platserna också i laget. Sen ska Anders Eriksson in också om han piggar på sig. Så det är viktiga matcher för de här, Per, McDonald, och visa att man vill vara med när det drar ihop sig. Ja, vad är det att ha sån här bra konkurrens i ett lag? Vad gör det med kvaliteten? Det höjer ju hela laget. Alltså, både på träning och match, när de vet att de måste upp på topp. Det går inte att gå på halvfart. Nej. Särskilt inte nu då när det vankas slutspel. Och nu är det dags. Vi har BTK Rekord med serven. Det blir kul. Ja, det blir spännande.
bra start. Han får en bra boll för honom här i början. Han får attackera själv efter server. Se hur han returnerar Costa server. Lite tur, men vilken smakstart ändå. Ja, det får man säga. Det tror jag han tycker är ganska skönt. På vilket sätt är serven bra då? Ja, man ser ju att han kör lite högre uppkast kostar så än vad många andra spelare gör. Det gör att du kan få lite mer skruv i serven också när du träffar. När du träffar den och så. Lite svårt att kontrollera längden på serven. Men... Koji har också fått utdelning på serven här i början. Han har kanske fått mer utdelning. Har du spelat mot han på träning här? Ja, det har jag gjort. Framförallt innan jul här har jag tränat en del med han. Så. Men som sagt, det är svårt att veta riktigt nivån på han. Viktor Brodd har 7-4 också. Maxim Bom här. Andra bordet. Han kopplar lite grepp här. Ja, via japanen. Det känns som att det här sättet har han fått dit han vill. Kommer det även lite enkla missar från Costa så här som man inte har råd med. Det är lurigt också förstås att möta någon man andra mött. Absolut, det är lika för båda här. Så det kan ju bli så att det svänger i en sån här match också när man inte har mött den andra server. Så du kan läsa in sig lite. Ja, lite grann. Det kan skifta ganska snabbt. Fortfarande sett bollar också. Sen kan man ju säga att det är en väldigt viktig match för båda lagen här också. För jag tror ju att normalt sett vinner ju Viktor Brodd den andra matchen här. Han är ju jättefavorit mot Max. Och det är lite press på Kostas också. Han kämpar sig nästan i kapp här i alla fall. Mm. Sen tredje matchen är väl Hampus ganska klar favorit mot McDonald's. Mm. Ja, där smäller han in i alla fall. Bollen till sitt första set för Sojf. Ja, säger vi om det här, Jens? Nej, men jag tycker han gjorde det bra i första setet här. Börja bra, sen slutade här. Såg det väl lite sämre ut, eller om Kostas var bättre kanske. Men var lovande för Sundsvall. Ja, skönt ändå för killen att ha klacken i ryggen nu också. Vi älskar Koji och få med sig första set. Frågan om han förstår. Lite förstår han. Trumman förstår han. Ja. Ja. Ja, ska vi se. Viktor Brodd snodde också hem första setet då mot Max Enbom här. Ja, det var väl ingen större överraskning. Det såg som vanligt stabilt ut för Brodd. Se om Max kan ändra någonting och komma in i det här. Mm.
Ska vi se. Och så, hur tror du, vad säger man i på rekordbänken nu tror du? Jag tror att de är ganska sugen på att få lite längre bolldueller. Så försöka kanske, vad ska jag säga, vänta lite på Kojes serv, se om det är någonting som att servern blir lite lång så han kan attackera själv och komma åt lite så. Så hittills så var det, Kojo gillar ju det, serv och så första attacken. Mm. Bra start i det här sättet också. Kostas försöker ändra lite. Han går in lite mer i bord och försöker serva därifrån. Det innebär ju att han inte riktigt nöjd med. Då tycker han nog att Kojo har returnerat bra här. Så han försöker göra någon liten förändring. Just det, för att rubba cirklarna lite grann. Ja. Verkligen på. Han har ju hämtat sig efter den jobbiga hitresan och allting, för det tog ju en evinnerlig tid att ta sig hit. Ja, det var ingen genväg han var inte på. Nej. Inget snabbspår, men... Ja, men din med vila och träning här har ju gjort gott, det ser man ju. Ja, ser pigg ut. Och vi spelar... Väldigt bra hittills. Man ser inte mycket av nerver. Alltså. Mm. 8-0 kan man tänka timeout-läge, men Arvid Sunesson ser cool ut här på rekordbänken. Jag tror faktiskt att han har gett upp det här sättet, så han spar nog timeouten till. Den skulle ha kommit mycket tidigare i så fall. Vi kanske 4, senast 5. 5-0. Mm. Ja, mål som publiken förstås gillar här. Och första poängen då till rekord. Det här sättet. Ja, jättebra. Ser avslappnad och bra ut. Samtidigt tycker jag Kostas, ja, liten besvikelse hittills. Jag tycker inte alls han kommer upp i nivå. Lite för passiv för att, och när Kojo spelar så här bra, då måste han ju vara mer aktiv själv, annars kommer det aldrig vända. Ja. Har lite att snacka om där. Hur gör man på surfbänken när man inte riktigt kan få fram allt? Gester? Ja, sen kan man säga, pingespråk är ju ganska, det går att förklara, men det har de rätt bra koll på, så det tror jag inte är så stort problem. Nej, det kan man lösa. Mm, det borde gå att lösa. Mm.
Och just i den här setpausen var det inte mycket att säga, tror jag. Det var nog bara ge en lite vatten och kalla på axeln. Ja, det till och med du grejer. Kanske. Ja, alltså 2-0 i setter åt Koji Uesu. Ganska enkelt sätt. Ska vi se vad som händer här. Samtidigt som Kostas skapar sig en bra start här nu då i tredje, så har Viktor Brodd vunnit andra set också mot Max Enbom 11-7. Viktor Brodd vinner även det andra setet mot Max Enbom med siffrorna 11-7. 2-0 i setet. Lite mer aggressiv och spela själv. Det ger utdelning direkt också. Snacka om grekiska spelare. Så här, hur japanska spelare, om något som känner med deras spelstil. De brukar ofta vara röra sig väldigt bra. De är ganska bra tränade allihopa. Och så sen så... De är väl inte... Det finns några få undantag, men de är inte så bra i försvar som... I det passiva spelet är de lite sämre ofta. De är ofta väldigt bra när de får attackera själva och ligga på. Sen är de inte alls lika. Det finns de allra bästa är ju bra i försvar också. Men om man säger generellt så är de ganska svaga där. Så att de kan ta några steg bakåt också och vinna bollar. Timeouten efter en så kallad skitboll, kan man säga den? Ja, jag läste servern fel. Såg inte skruven, så det var väl ett bra läge att ta timeouten. Men... Ja, men det är kul att klacken som föddes inför senaste hemmamatchen här då lever vidare. Ja, ändå inte klackledaren här. Han är på tävling i Tyskland. Och berätta om det för Elias Ranefur. Just det, han drog igång tracken och alla han kände och all inte kände dök upp. Och nu dök han själv inte upp, men då är resten här. Ja, är idrott. Höjer såklart stämningen här i idrottshallen där det brukar vara ganska bra med folk. Ja, idag är det väl... Medium bra. Ja, det borde vara mer. Kanske alla laddar inför morgondagens holmgång hemma på Hällåsen mot Bollnäs i bandy då. Kvartsfinal. Ska vi snacka mer om sen, men jag tror att det kommer komma mer och mer folk här ju hetare det blir framåt slutspel och i slutspel. Vad tror du? Absolut. Sen har vi en riktig höjdpunkt mot Eslöv med Truls Möregård här längre fram. Som, då kommer det nog vara rejält folk i hallen, tror jag.
att det är många runt omkring här som har visat intresse. Till och med det är klubbar från Uppsala som vill komma upp och titta. Så då blir det nog fullt där. Mm. Gör så mycket med ett affischnamn alltså. Ja, det gör det ju. Just Truls, men nu är det ju... Det var länge sedan det var en svensk som är så högt på världsrankingen. Plus att han är rolig att titta på också. De som är fingersintresserade, det är ju en... Det kan hända lite vad som helst. Det är alltid spännande att se han faktiskt. Han kan byta hand. Vad kan han också göra. Nej, men det är såklart viktigt att ha sådana affischnamn som lockar nu kanske nya till sporten också. Ja, intresserade. Absolut. Det är superbra. Bra bollduell. Jag har höjt sig lite kostat så här, men fortfarande är det lilla steget efter någon. Jag tror att Koi gärna vill avsluta det här nu så att han inte tycker att Kosta ser bättre och bättre ut. Så får se upp lite här. Där har vi den bollen som jag tror att Kostas vill ha öppning mot med mycket skruv mot Kojis backensida som han har svårt att kontrollera. Tillbaka för högre tur då. Visa på snabbheten som du snackade om, Jens. Kommer det betydligt enklare poäng då, men där har vi. Han presenterar sig för hemmapubliken, Koji Uesu. Ja, imponerande start måste jag säga. 3-0. 3-0 mot Kostas som spelar bra, så det lovar gott för Sörf, så kan man väl säga. Det är ändå en spelare som är med 11-5 i matchkvot och som kan rumma de allra flesta i serien. Ja, absolut. Och här hade han ju faktiskt... Ja, det var ju nästan en överlägsen seger skulle man väl kunna säga. Klassisk 3-0, och då kollar vi lite snabbt här vad Viktor Brodd håller på andra bordet, och då håller han på vinner. Ja, två matchbollar. Tycker han ser det jag har sett stabilt ut. Max kommer inte riktigt igenom. Han ändå stretar mot, men ändå inte varit riktigt inne. Fighten, och där är han helt ute, för där vinner Viktor Brodd med 11-9 och 3-0 i set. Och ja, då har vi 2-0 till Sörf. Ja, en riktigt bra start för Sörf som... ja, att Viktor vinner är ingen överraskning, men... Ja, Koji vinner. Kan vara en nyckelmatch för hela lagmatchen. Nu har ju naturligtvis Hampus Söderlund väldigt press på oss att vinna, och han vet, han är ju favorit också, så. Men ska bli spännande att se McDonald. Vet man inte heller riktigt vad man har, en ganska konstig säsong han haft där med Tyskland och avbrutet kontrakt och lite sådär, så får se vad han kan prestera. Hur kan det påverka liksom karriären då, om man får lite sådana här motgångar om man säger? Ja, ska jag vara riktigt, så vet jag inte riktigt vad som har hänt här. Men generellt så är det väl, ja, men om det inte funkar bra så... Nu blev det ju en bra lösning för honom ändå. Han bor ju i Söderhamn och nu har han fått hoppa in. Först var han hoppade in i Superettan någon match. Nu får han spela elitserien här, så... för honom blev det nog en ganska bra... En bra lösning till slut ändå.
Man kan ju växa av någon motgång också. Att man sen känner han sig nog hemma. Så han avslutar ju jättebra den säsongen innan han flyttade till Tyskland. Det var ju då han slog igenom där och gjorde jättebra andra halva av den säsongen. Ja, men till och med finalspelet var ju med och lirkade upp dörren till guldet mot Halmstad och slog Borgar Haug och Simon Arvidsson. Ja, han spelade ju fantastiskt bra då. Sen kom den dippan, lite problem med skador och lite sådär. Och han är det svårt. Du hamnar från början hamnar i tredje divisionen i Tyskland. Det är lite pingensens bakgård kan man väl säga. Liksom kommer från en SM-final här. Men det är fortfarande väldigt bra spelare där. Alltså de bästa där håller hög klass. Men det är ändå en tredje division. Och i år gick han upp till andra divisionen och skulle spela som 3-4. Men hamna som etta. Och då blev det kanske lite väl tufft. För den ligan håller jättehög klass. Så. Ja, hur är det där då? Man tänker på sig bakgård, då tänker jag på när man hamnar i AHL och vill in i NHL. Men nu, är det något liknande? Jo, men det är det väl. Tredje ligan i Tyskland. Andra ligan, då är det ändå professionellt. Liksom, och mycket alltså i stort sett alla är bra spelare som spelar på heltid. Tredje, då börjar det bli... Det börjar bli en salig blandning om man säger så. De bästa är jättebra spelare, men de sämre kan vara inte allt för bra. Tuff men bra skola då, om man pallar. Ja, det är det ju. Sen är det också där du ska vinna i stort sett allting så du får chansen att komma upp i seriesystemet. Så det är en tuff väg att gå om man börjar i tredje ligan och vill uppåt. Det är inte helt enkelt. Nej. Nej, proffsmiljö förstås då, jämfört med svensk seriespel. Och. Ja, sen med elitserien och elitserieklubbarna har ju också professionellt, men det är på ett lite annat sätt. Det har lite mer trygghet här hemma generellt sett och det har inte samma... riktigt samma press på för du bor och tränar på ett ställe och kommer du bara ner till matcherna till exempel till Tyskland som du gör i en tredje division då tittar de ju bara på om du vinner, de bryr sig inte om du gör en bra träning i veckan innan liksom. Det är ju en schysst kille. Nej, det bryr inte de sig dugg om. Nej. Ja, så vi pratar om Jonathan McDonald som alltså ännu en spelare som SUIF kommer att använda i år. Jag tror man har använt 8 eller 9 spelare. Och kolla ju nu då, vilket också är en styrka att kunna ha många. Ja, absolut. Det är både en styrka och sen har det nog inte blivit riktigt som man har tänkt sig. Det har varit lite svajigt har det varit med som du sa, Simon Lundqvist och Dennis Larsson som har fått hoppa in som inte har som är för unga för att spela, men samtidigt så är det ett bevis på träningsgruppen också att Jonathan kommer in här som långt ner på listan liksom, och fortfarande är en bra spelare. Mm. Vi ser vad han kan göra mot Hampus Södlund som alltså är en av seriens bästa spelare med kvoten 14-3, imponerande. Ja, det är han är alltid spelar alltid bra, alltid superfokuserad, ger inte bort en enda poäng, så det är McDonald har inte att bita i här. McDonald visar bra liksom mental styrka när han slog igenom 2021 och att han
tog chansen. Ja, väldigt. Då imponerade han ju och tror han var även inne, men som du sa, i finalen och vann matcher och hade ju egentligen inte någon större rutin av varken elitseriespel eller någon större matcher. Så det var imponerande. Ja, det är Hampus Hedlund som tagit tag i det här. Var det som du misstänkte? Och här har du lite samma läge som Kostas. Hampus är alltid klar till att spela aggressivt. Det här gäller för Jonathan att inte bli för passiv. För då kommer Hampus bara köra över honom. Så han måste spela själv riktigt. Annars blir det svårt att få press på Hampus. Det har varierat. Som får övertag i varenda boll eller. Och får backa lite. Ja. Jonathan McDonald. Ja, det håller inte. Säga att han är inne i det här sättet i alla fall, va? Ja, nu kommer han åt lite mer själv och det enda sättet att slå Hampus på det är att komma åt det offensiva spelet själv. Jonathan, vad man kunde förväntas av han då? Vad tycker du att han har för spelstil, styrka? Det är framförallt backhandspelet som är hans styrka. Inte just där då, men annars. Få in spel i backhand-diagonalen, det är där han är svårpasserad. Sen har han ju utvecklat forehandspel också, för det var trubbigt. Tidigare, nu ser det mycket bättre ut, men det är fortfarande inte. Det är backen som är hans styrka. Mm. Väldigt målmedveten spelare verkar det vara också. Ja, absolut. Han har gått lite sin egen väg också med träning och sådär, så det är intressant. Flyttat till Söderhamn för att höja sig nu. Ja, absolut. Och sen ska vi prata med en till som har gjort det och höjt sig en eller två nivåer.
Häng kvar, som vi säger. Bollar på slutet. Lite problem med serven. Ja, lite. Hampus fick lite utdelning på serven och det fick bra skruv, bra underskruv här på slutet. Jag tycker ändå han spelar ju upp sig lite, McDonald i andra halvan här. Väldigt passiv i början, kanske också lite nervös i början och Hampus gör ju ett bra första set. Rutinerad. Ja, han gick ut hårt. Ja, och fortsatte så. Ja. Ja, man kollar på Hampus då. Han har representerat Farta Falkenberg, Mariedal, Munkedal, Österlen och nu har rekord om mitt grävande stämmer. Ja, fått vara i olika miljöer då. Ja, sen har jag varit i Danmark också i ett par, eller tre år tror jag, i danska ligan. Så jag har mött han ett gäng med gånger. Ja, hur har det gått då? Ja, jag faktiskt tror jag vunnit alla i Danmark. Jag förlorade någon in på någon tävling i Sverige, men jag tror jag vunnit alla i Danmark. Ja. Många klubbar har du lirat i, Jens? Svår fråga. Ja. Nej, det är inte så många. Nej. Valbo, Söderhamn. Flickenhausen, Oxenhausen, Bremen, Onkjer, Roskilde. Ja, det blev några. Men det är många år. Ja. Rundar av här sen då. Jag får se om jag platsar. Mm. Kanske blir det nya Igor om några år här. Nu ska vi kolla på andra sätt här. Jobba igång sig själv här nu då, alltså. Så är spelaren. Så in här nu då, Suif har Anton gjort borta med kortison i armbågen eller något. Mm. Och Anders Eriksson har någon penicillinkur. Ja. Tror att båda... Anders har varit borta länge nu, men det lät som att han skulle prova att träna första gången imorgon. Lite grann i alla fall. Så. Hoppas att han är tillbaka. Och Anton har börjat träna lite grann, men var väl inte 100.
känns det som att han tar inte till sig. Ja, absolut. Jag tycker att McDonald spelar mycket mer. Fortsätter lite det här andra halvan av första set. Att han spelar lite snabbare, lite närmare bordet och mer aggressivt. Men det behöver han göra också, för Hampus ger inte bort så mycket. Det är det som är jobbigt med Hampus. Du vet att han alltid, varenda boll ligger i liksom 100%. Spelar ingen roll vad det står. Spelar smart nu, Hampus också. Få bollarna dit han vill. Kan han inte vara nöjd med. Det känns som att som i början av första setet faktiskt. Ja, han tappar nivån lite andra halvan. Och då ser man ju direkt Hampus. Det är det som gör honom så bra. Alltså att du har inte råd att sjunker nivån med minsta. Då tar han över hela matchen direkt. Det är ju, när du möter Hampus så vet du att du måste upp på nivå själv, annars är du körd. Ja. Där skriver vi 2-0 i set då till BTK Rekord som äter sig kvar i matchen. Hampus Söderlund vinner även det andra setet mot Jonathan. Ja, men det här var inte oväntat, men lite bekymmersamt för Jonathan McDonald i sin comeback här nu. Ja, det är absolut inte oväntat. Sen tror jag han hade hoppats på att pressa Hampus lite mer här i början. Det känns som att Hampus styr den här matchen precis som han vill och har fått den. Nej, det är hans spel just nu. Så nu är det upp till McDonald att höja nivån. Mm. Vad säger de nu, tror du? Blomman. Min gissning är att Blomman försöker få honom att variera servarna lite mer, kanske lite mer långa. Han fick utdelning när han servar någon lång snabb serv här på Hampus. Jag skulle tro att Blomman vill se någon lite mer lång serv och flytta serven så att Hampus blir lite osäker. För nu har han ställt in sig bra på returspel och så. Sen även i när han får attackera. Först måste han ju sätta den på bordet såklart, men sen lite raka öppningar istället. Men nu blir det mycket diagonalt och där väntar Hampus och då blir det kämpigt. Ja, det ser ut som han har stått bra där bollen kommer. Ja. Jag ser det pang. Bra backen som du sa, Jens. Du har rätt. Ja, ofta rätt.
får han väg är det han inte råd att missa om han ska vara med i den här matchen. Oj, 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 vilken backhand. Serven som jag pratade om, så ska han aggressivt direkt efteråt. Det var den du efterlyste lite. Att ja. Mm. Ja, lyssna på domaren kanske. Mm. Även lite enklare missar från Hampus. Känns som att man har hittat något i det här sättet. Du skulle kunna ruska om lite grann, va? Ja. Så, vad som jag sa innan. Du vet att Hampus kommer ju... Han är ju där och hugger direkt när han får chans. Allting som man ska när man har lite på rutinande vägen här. Ja, nu har tycker jag nog bättre fart i slagen nu. Och varierade servar. Helt plötsligt ser han på Söderlund som ser lite fundersam ut i alla fall. Mm. Överraskande snabb retur. Timeout från rekord då. Ska hitta på något där. Jag tror att det var Al McDonald som tog timeouten här. Fela mig. Ja. Men jag tror att han bara känner att det blir ett avbrott för att avgöra det här. En timeout här då som kan vara en boost för den som tar timeouten. Hur störande kan den vara för den som liksom inte vill ha den? Ja, men det kan ju störa lite i
i rytmen, framförallt om de spelar bra några bollar, men ja, det är väl mest för att bryta och göra någonting som man har. Så, om det inte är speciella tillfällen när du vill ändra, du eller coachen vill ändra helt i någonting, som om man tycker att man kommer helt fel in i matchen eller någonting där, och göra lite större ändringar, då kan man också ta den bara för att prata om det. Men här tror jag det mer var bara att så att det inte blir går för snabbt bara. Själva avbrottet i sig. Ja. Kanske prata igenom lite hur han ska, om Hampus vinner första dagen två serva själv, hur man lägger upp de bollarna kanske. Så det kan ju vara bra att, om de har pratat om det nu. Samtidigt visar man ju lite att man är lite stressad också när man tar den. Så det är också en avvägning att göra. Hampus känner kanske att han är så stressad att han behöver ta timeouten. Man plockar sig lite, men det spelar ingen roll. Där lönar det sig att ta timeouten. Jonathan McDonough reducerar och äter sig in i matchen. 2-1 sätter han på Södern inför tredje sätter. Ja, men det här började jag ju fram och tillbaks som vi hade hoppats. Ja, absolut. Nu tycker jag att McDonough gör ju det. Han hör ju sig betydligt i det här sättet. Spelar mycket mer aggressivt och så. Och då får Hampus på en gång lite problem. Då, nu får vi se om han kan studsa tillbaka här och ta kommandot igen. McDonalds måste hålla uppe den här nivån, och för jag kan tänka mig att Hampus nu kommer att vara ännu mer aggressiv i början av fjärde här för att ta tillbaka initiativet i matchen. Mm. Han står här framför oss och studsar i alla fall, Hampus Södern. Ser helt laddad ut. Vad gör han nu? Tänker han tillbaka nostalgiskt på de två första sätterna, eller tittar han bara framåt? Han funderar nog lite på vad som funkar då, men framförallt så är det ju... Jag är nu framåt och ser vad kanske viktigare att fundera på vad som inte var bra i förra sättet och försöka få bort det. Intressant start här i fjärde. Ja. Försöker ta kommandot direkt. Aggressiv. Grym boll. Ja, härlig boll. Vilka bollar är skönast att få med sig, såna här långa dueller eller någon riktig lökboll? Det kan vara lite blandat. Ibland är det skönt att få någon sån här enkel bara. Inte behöva göra så mycket sen. En sån här gör ju också att man känner sig... att man kan känna att man har lite övertag, att man inte behöver vara rädd för längre bollar. Det är ganska skönt att ha med sig längre fram i matchen. Han har en härlig boll med både vinklar, vrår och finess som Jonathan McDonough lyckas vinna. Han vred in den nästan till hejaklacken. Ja, det var grym boll.
som är säkert att Hampus inte har gett upp det här sättet eller vad? Nej, det tror jag inte. Han ser inte ut vad uppgivartypen. Nej, inte riktigt. Inte den branschen. Nej. Andra servmissen i det här sättet, det är lite mycket. Det är fler som kan spela backen. Ja, den där var också hård. Rejält hård. Och sen blir lurad egentligen på serven och ändå lyckas han. Och så byter han riktning sen också. Det var starkt. Ja. Fina prestationer här nu. Ja. Vrider de på adrenalinkranarna båda två här, det är härligt att se. Ja, men det är bra match måste jag säga. Båda bjuder upp på bra spel här, så det är kul. Ett par bra bollar här. Ja, starkt. Ja. Det är det här som Hampus är imponerande. Man tror att sättet är på väg och rinna över till McDonald och se fram på och göra lite bra grejer. Och så. Jag plötsligt leda 9-7. Man jobbar sig in och ger sig själv chansen. Ja, han är stark. Där skaffar han sig själv också. Matchbollar. Men som det här har sett ut så är det inte klart. Ja, inte helt klart. Inte helt klart. Ja, nästan. Men där var det klart.
Det var synd, för det här var en riktigt härlig fight att kolla på. Ja, bra, bra av båda spelarna. Det var en rolig match att se. Starkt av Hampus, två servmissar i det här sista set och ändå. Ja, nu står vi faktiskt och gör en insats, både du och jag, Jens. Jag såg att du jobbar med handleden och jag också. Vi vinkar på någon från läktaren så jag kommer ner och snacka lite här. Det är ett trevligt besök här. Ja, men det här är ju en riktigt härlig fight, en toppmatch. Eller vad säger du? Ja, absolut. Det är kul. Det här är bra nivå på matcherna hittills. Så det är 2-1 i SUIF och så har vi intressanta matcher som kommer här. Jag tror ju att Koi, som han spelar första, han är jättefavorit i första matchen där. Sen är det ju kanske... Då möter han? Max Hedbom. Mm. Sen har vi ju kvällens höjdpunkt normalt sett, Victor mot Hampus. Det är väl... Ja, det är, om man räknar bort Truls så är det väl kanske de två bästa spelarna, säger två av dem alla de bästa spelarna, säger main attraction, som man säger. Så kan man också säga. Headliner, ja. Festivalen. Ja. Ser vi fram emot efter pausen. Nu släpper jag iväg dig i några minuter igen så går och tar en fika. Jag ska prata här med en nästa gäst här. Kommer insmygande här nu då. Hej. Tjena. Hej Linda. Är det bra? Ja då. Ja. Vi ser vem vi har framför oss här nu då. Bergström. Hörru du, berätta lite om vad du har på gång nu. Ja. Snart på fredag morgon åker jag iväg först till Montreux i Schweiz för Europa Top 16. Mm. Sen direkt därifrån till Indien, till Goa för tävling och sen direkt därifrån till Singapore för tävling. Ja, okej. Okay. Det är mycket internationella matcher för dig nu alltså. Ja. Ja. Berätta lite om det här som du har varit på då i nyligen. I Jordanien? Ja, tänkte jag på. Amman. Ja. Ja. Av alla ställen. Ja, av alla ställen. Det var ett nytt ställe. Så ja. det var lite intressant att åka dit. Ja. Det var kul. Hur gick det då? I singel gick det sämre. Förlorade första omgången mot en fransyska som jag förlorat mot några gånger tidigare. Och sen i dubbel så gick vi till semifinal, jag och Stina, så det var bra. Ja, Kjellberg också, ja. Som vi snackade. Din kompanjon, par häst. Ja. Och ni är ju fenomenala i dubbel. Ja, vi har gjort det bra senaste året. Världsklass. Ja. Du till och med klättrar upp på topp 10 världsrankingen. Mm. Ja. Vad är det som gör det så bra då? Vi har hittat ett sätt där vi kompletterar varandra väldigt bra. Min defensiv får ge Stina mycket tid och hon har ju väldigt bra forehand så att hon får tid att springa med den och avgöra bollarna. Och sen tror jag det är också jobbigt för motståndarna när vi kan spela väldigt mycket olika tempo. Jag kan attackera, Stina attackerar eller så kan vi bara ta det lugnt och blocka lite mer och dra ner på tempot. Så att vi har lite olika sätt att spela på som vi kan anpassa efter vilka vi möter också. Mm. Du är ju också... riktigt vass i singel då såklart. Men då har du ju nästan klivit in på 50-listan där också. Ja, runt 55 nu. Ja, men du är på väg. Ja. Mm. Vad siktar du där på där i singel? Men... Hur högt kan du nå? Ja, alltså min högsta världsranking är väl runt typ 42 tror jag. Och jag vill ju komma in på topp 40, runt 30. Så att jag kan komma och kvalificera mig till de här champions som är topp 32. För det vore väldigt bra att få spela dem varje gång. Men hur högt jag kan nå, jag har ju slagit två topp 10-spelare, några topp 20. Så att, ja, det är väl runt där jag hoppas på. Men jag måste göra lite mer resultat, lite mer varje tävling. Nu har det blivit att jag gjort några bra tävlingar, men sen så några sämre tävlingar. Men försöka hålla en jämnare nivå hela tiden. Mm. Hur gör du för att hitta den då? Nej, men bara träna mitt grundspel väldigt mycket så att jag kan... ha ett spel som jag vet att jag alltid kommer upp i nivå. Även kanske när jag inte känner mig 100% i formmässigt så kan jag ändå hålla en bra nivå i grunden. Så att det är väl det jag jobbar mycket med, bara få till alla grunder så att jag kan lita på dem för att sen höja spetsen när jag känner att jag har den träffen och dagen.
Tar du draghjälp i singelspelet av framgångarna i dubbel också? Jo, såklart. Det är kul. Och det blir också lite roligare när man är på tävling för att eftersom det inte är så mycket matcher på touren så är det kul att ha två klasser som också är viktiga. Dubben känns väldigt viktig eftersom vi ofta gör det väldigt bra. Så att det har bra självförtroende där när vi spelar och det tar jag med mig i singeln också. Ja. Men du har ju utvecklats väldigt mycket på senaste åren. Mm. Tog ett beslut att flytta hit till Söderhamn då. Mm. Berätta vad det har gett då? Nej, det har väl gett en bra träningsgrupp. Innan jag var i Söderhamn så var jag i Linz i Österrike där det var också väldigt bra. Men en ren tjejgrupp bara med tjejer då. Så att då kom jag hit och så var det bara killar istället. Mm. Ja. Men det är bra för att spela mycket. Ja, många av killarna är ju bättre än mig också så att det är väl alltid bra träning men också det är stor liksom, det är bra nivåspridning på gruppen lite gymnasieelever och sen upp till seniorerna till toppen liksom så att det finns alltid olika spelstilar att träna med olika nivåer så man kan få jobba på många delar i spelet alltid. Mm. Alltid vassa mot medspelare sen. Ja, exakt. Ja. Bra träningsgrupp. Framtiden då? Vad är de närmaste utmaningarna som du har internationellt? Nu har vi VM i maj, slutet på maj i Sydafrika. Så det ska bli roligt. Och sen är det ju EM på hemmaplan i september, lag-EM. Ja. Så det är stora målet i år. Kul att spela på hemmaplan. Ja, det ska bli jätteroligt. Halmstad var ju en väldigt rolig upplevelse för några år sedan. Så jag hoppas att Malmö ska bli minst lika bra. Ja, herr Pingisen är ju liksom har tagit sig upp på en liten platå och är ganska het igen. Hur mår dag Pingisen då i Sverige? Nu skulle vi säga att vi är på uppgång. Mm. Nu är vi ändå, både jag och Stina är topp 70 på världsrankingen. Vi gör bra i dubbel. Flippa är på gång nu igen. Och sen så har vi några yngre tjejer som också kommer från juniorerna, men det tar ju några år innan man kan etablera sig på seniornivå. Så att, jag tror bara de får tid på sig så kommer de också, och kan hålla sig skadefria och göra bra träning, så kommer de också komma inom några år, hoppas jag. Det ser just ut. Ja, men det gör det. Vi är en ung trupp, ja. Så att, det krävs några mästerskap och tävlingar för att alla ska få erfarenhet av att spela på de stora matcherna också. Så att, men jag hoppas verkligen att vi lyckas pricka in formen allihopa till lag-EM i höst. Det skulle vara väldigt roligt att göra bra resultat här. Ja, det hoppas vi på. Mm. Apropå se ljust ut då. Det här ser hyfsat ljust ut för SUIF. Vad tror du om den här kvällen? Jag tror på vinst. 2-1 nu, det är bra utgångsläge när både Viktor och Koji ska spela sina nästa singlar. Så jag tror faktiskt på en 4-1 vinst. Okej. 4-1. Det tror, då tror jag också på det. Då rundar vi av där. Och tack för att du kom hit och snackade pingis med också Linda Bergström. Då går vi och fika nu. Ja, det gör vi. Så återkommer vi. Tack, tack. Sitt kvar. Hej. Webbsändningen i pingisligan mellan SUIF och BPK Rekord sponsras av Creighton, Söderhamns kommun. Sista minuten tar det 2 biljetter.
Fortsätta matchandet på denna spännande match och välspelande match så här långt. På bordet
Där har hemmalaget Koji Ueso ställs emot Max Hedbom. Och på bord två, där har vi hemmalagets Viktor Brodd som tar sig an BTK Records Hampus Söderlund. Ja, då är vi tillbaka här. Har du det, Jens? Har du kaffe i magen? Ja, det har jag. Ja. Jag hörde inte vad du sa. Lite lagom. Ja, nej. Men du nickar då. Ja. Skickligt. Ja, bra gjort. Bra gjort. Ja, men nu är vi tillbaka här i alla fall. Nu ska det avgöras här då. 2-1 till Söderhamns UF. När Koji Ueso ställs mot Max Hedbom här på ena bordet och Viktor Brodd mot Hampus Söderlund på det andra, och det kallar jag tungviktsmöte. Gör jag rätt då? Ja, absolut. Det är som sagt, det är väl två av seriens absolut bästa spelare. Så den är intressant. Mycket, mycket. Har du någon känsla inför matchen här? Ja. Det känns väl lite. Jag håller ju Brodd som favorit, ja. Men knapp favorit. Mm. Alltså inte förlorat en enda match i årets ligaspel, Brodd. Så det kanske inte är någon jättevågad gissning så att han är favorit. Nej, du sticker inte ut hakan. Nej. Använder förnuftet och statistiken så ska det väl vara liten fördel för Brodd här. Ja. Den andra fighten då, Koji mot Max. Det Koji visar i första matchen, då är han ju klar favorit. Ja, tycker jag. Så jag har svårt att se att han förlorar, men man vet ju inte. Mm, ja, den har visat inledningen här. Två, tre bollar också talar för det du säger, att han har ut och ha bra bollträff och självförtroende. Ja, jag ser det. Ser bra ut. Jag träffade han snabbt i pausen. Jag tror han var ganska nöjd med första matchen. Det lät så i alla fall. Mm. Och ska vi se. Matchen som vi har sett fram lite mot här. Medan du var och tog för att fika bröd så pratade jag med Linda Bergström som du umgås med i träningshallen dagligen. Mm. Det är kul att hon är uppe och tränar. Hon, framförallt kul för henne, för hon har ju tagit jättestora steg framåt. Så det är kul att följa. Mm. Det ska bli kul att följa inför mästerskap också framgent här. Oj, vilken start då, Brodd. Ja.
Kom Hampus in i den här matchen. Att han kan fighta sig i matcher, det har vi sett. Ska man göra för att rubba Brodd då, som du ser, du som vet exakt hur han lirar och lägger upp det? Det viktigaste är ju man måste spela, det blir ganska långa bolldueller om du ska vinna matchen. Du måste upp på max liksom hela tiden och sen gäller det att få lite, ska man säga, så att inte tempot blir samma hela tiden, för då är det otroligt bollsäker, men det gäller att du kan variera lite, ibland lite lösare, lite mindre skruvar, ibland så att det går riktigt fullt och 100% och dra hårt och spela i mitten som Hampus gjorde där. Viktor är extremt stark från backens sidan också. Stark har vår här gått fram till en stor ledning här. 8-2. Ni som var med tidigare när jag snackade lite med Hampus Öhlund hörde då att avslöja den här inbördes statistiken de här spelarna emellan. Då är 6-4 till Victor Brodd och sen första mötet säsongen 08-09. Så de har varit med ett tag båda de här. Ja, det får man ju säga. De har vunnit lite varannan gång de senaste mötena. Bollar då till Suif och Victor Brodd. Första räddad. Brodd gör riktigt bra första set. Han få press på Hampus och få nog det här sättet precis dit han vill. Ja, han styrde och ställde och kändes som han dikterade tempot lite grann också. Ja, precis. Det var han som var i förarsätet hela sättet. Och se om Hampus kan ändra någonting här i andra sättet. Jag tror att han måste komma bort från Victors backensidan. Snegrar vi på andra bordet här, då har ju Max jobbat sig in riktigt ordentligt och vänt lite på steken och skaffat sig en setboll här, 12-11. Ja, där vinner han också första set. Liten tvekan från japanen här. Ja, det blir intressant att se. Nu kommer han hamna i lite press här. Hur han hanterar det. Det vet man inte heller. Han visar vad han är gjord av. Precis. Racken eldar igång här medan han på söden tar stor pump vatten och joggar ut inför det här andra sättet. Det ser vi fram emot. Ja. Ja. Mycket fina bollar i första. Ja, absolut. Bra pingis, som vi säger. Det säger vi. Max Hedborg vinner det första sättet mot Koji Uezu med siffrorna 3-1-11. 1-0 i set Hedborg. Mm.
Lite samma visa, drömstart för Viktor. Ja. Vilka som första set där. Han känns inte alls bekväm med hur spelet blir. Han ser lite konfunderad ut. Börjar komma lite enkla missar också, det är lite stress. Men som vi sa innan, han har nog inte gett upp än i alla fall. Så det ska bli kul att se om han lyckas vända på det här. Mm. Hittills är spel mot ett mål. Koji gått fram till 4-1 här, men det behöver inte betyda något. Han hade ledningen i första set också. Det tog Max handboll. Ja, felfri Brody i det här setet. Tänker man om man ligger under med 9-0, vaskar man det sättet då eller smygkämpar man? Ja, lite smygkämpa skulle jag ha gjort i alla fall. Men man vill väl inte få 0-11 i alla fall. Mm. Det är lite förnedrande. Men... Samtidigt är det lite beroende på hur man vill ju gärna ha... Man kan ju utnyttja sättet också till att spela in sig i matchen lite och försöka komma in som Hampus. Så jag tycker inte alls är inne i det än. Ta de här bollarna även om man vet att han kommer förlora sättet och försöka ändra på spel eller göra någonting. Så. Hitta något som funkar fram igen. Ja, precis. För nästa sätt och försöka hitta några små grejer. Finns det spelare som är experter på att smygkämpa? Ja, absolut. Bästa som var Leo kanske. Han var ju... Grym på smygkämpa. Alltså. Ja, där smygkämpar säger Hampus Söderlund förgäves. För nu vinner Viktor Brod andra set med enkla 11-2 då. Det här var lite snabbare än jag hade trott. Ja, mycket, mycket enklare än vad jag trodde också. Viktor gör inga misstag alls och Hampus kanske inte. Hittills har han inte kunnat, han har ingen riktigt motmedel än. Tycker att Viktor bestämmer precis allting och det... Hampus måste höja sig rejält och fråga om det räcker ändå när Viktor spelar så här. Just när vi säger det så dunkar trumman på här och betyder att Koji vinner andra set och utjämnar alltså här nu. Han vann det med 11-4 och då är det helt jämnt i den fighten medan vi har 2-0 till Viktor Brod på andra bordet här. Ja, ta lite pingisnyheter då. Ska jag komma med nyheter? Nej, jag ska komma. Ja, jag tänker prata med dig om någonting sen. Ja, men Jörgen Persson fortsätter leda svenska landslaget och har de kommit överens om nu. Då. Över OS i Paris då, det betyder att hemma EM kommer att ledas av Jörgen också. Då, som sänds för övrigt sänds av SVT. Kan ni kolla på om ni inte kollar på YouTube på de här sändningarna. Vad säger du om det då? Jörgen, några år till? Ja, men det är väl bra, tänker jag. Alltså, det är väl svårt att klaga på resultaten som har varit här sista åren. Det är väl lagspelare som inte har varit sån här jackpot. Men singelspelare har ju varit fantastiskt med VM-finaler. Det känns väl bra, tycker jag. Stor inverkan kan en kapten ha på lagspelet. Jag förstår att man tar ut laget och så, men en individuell sport. Ja, nej, men det är väl just det där att få ihop laget. Just nu är det ju
Det är väl lite komplicerat i landslaget eftersom de är så bra. Att det blir ju en jäkla konkurrenssituation mellan en massa toppspelare ska bänka någon. Och det kommer ett OS längre fram där någon av de här som är riktigt bra och kommer hamna helt utanför truppen. Så det är inte helt enkelt heller. Och ändå ska man hålla ihop lagen. Stämningen uppe. Ja. Men som sagt, det är ju intressant EM på hemmaplan. Sverige går väl in som favoriter skulle jag vilja säga. Det var något år sedan. Ja, många år sedan. Samtidigt bra läge för svensk pingis också att rida på vågen och försöka rekrytera helt enkelt. Ja, absolut, det kan bli kul faktiskt. Den tävlingen ser jag fram emot. Mm. Inte riktigt lika lätt går det nu då för Viktor Brodd som har 4-2, men ändå ledningen. Ja. Känns ändå som att han kontrollerar matchen än så länge. Tycker han rör sig bra också. Mycket bra. Ja, det är svårt att klaga på någonting. Ja, vi ska nog hitta något. Ja. Ingen tvekan. Nej, just nu. Attackerna. Nej, det ser ruskigt stabilt ut. Djups upp från Hampus Södlund och det kan man förstå. Han har ju fina öppningar och kommer tillbaka. Ja, men som sagt, Brodd har känns man stänger ner Hampus. Samtidigt kollar vi lite snabbt. Ta fem till Max Hedbom här. Kommer en timeout. Hampus. Lite sent kan jag tycka. Alltså, känns som att matchen är på väg att rinna iväg. Jag hade velat ha haft en lite tidigare. Känns då åstadkomma något du menar du? Ja, det är en lång väg tillbaka. Mm. För Viktor då, är det liksom bara att köra på. Ja, det är inte mycket att fundera på här. Han gör ju en kanonmatch. Så det, jag tycker han... Ja, håller han i något sån här så kommer han ju vinna den här. Tre bollar till och med det spelaren har visat hittills så ska inte det vara något problem alls. Nej, jag skulle säga att jag har sett den upp och nosa på säsongsbästa här. Absolut. Stänger han den här matchen och kör över Hampus med 3-0 stort, då... Det är svårt att göra det bättre. Det är inte så många som gör det. Men någon överkörning är det inte frågan om på andra bordet. Utan där har Max Hedbom gått fram till 2-1. 11-5 i tredje set. Överraskande. Han spelar bra. Ja, han spelar bra. Thank you.
grym match av Viktor. Han har härlig träff på bollen också. Ja, det är det. Djupt skär och så mät av Hampus Ödlund och Viktor Brodd. 3-0 och 11-5 i sista set. Det var inget set som man behövde anstränga sig. Eller det är ganska bra rätt här. Ja, jag tror inte bra. Jag, som sagt, kör över Hampus totalt. Det är inte många som gör. Så det här var en... visa klassen där. Slutspelsform, kan man säga det? Ja. Tidig slutspelsform. Ja. Stund kvar att hålla i formen. Var det en konst att konservera? Ja, nej, men det är klart det är superviktigt. Och det är viktiga omgångar framåt för att ta sig till slutspel också. Den är ju, det är inte alls klart vilka lag som står där. Kom igen, Koje, säger klacken. Det behöver han. 3-3. Underläge då. 2-1 set. Så vi spelar den. Ser inte alls lika avslappnad ut i den här matchen som man gjorde i första. Jag vet inte. Nu har han kommit lite knepigt läge med den, en match som man ska bara vinna och hamna i underläge. Det kan vara lite kämpigt. Det här är lite lurigt läge för Per Sandström som kommer in nu och Kostas på andra bord när matchen kan ta slut. Så att man, det gäller inte att gå och titta för mycket på första bordet. Ska man titta någonting på första bordet? Nej, helst inte. Det är svårt att hålla sig. Liksom. Man vill ju gärna ha lite koll på hur det går där. Det är en liten... Det är lite trixigt när man spelar på två bord så det börjar dra ihop sig och ta slut. Ja, de börjar värma i alla fall medan matchen pågår här. Koji spelar sig mer och mer fram mot ett skiljesätt här. Ja, det här sätter sig bättre. Nu kommer han åt att attackera själv lite mer. Stor räckvidd då. Ja, han läste attackerna bra också. Snart i kapp här. Ser lite spänd ut nu. Han var nog ganska skön att få med sig. Jag såg väldigt tveksam ut öppningen. Så. Tur att den studsar med.
övertagit några bollar här och kör mycket hård överskruv. Sätt boll för hemmalaget. Är räddad? Färskaste lirare, japanen Koji Uesu, som utjämnar 2-2. Vad tror du inför sista, Jens? Svårtippat. Ja, lite svårtippat, men jag ska se om Koji kan spela ut lite. Jag tycker han har sett spänd det även i slutet av det här sättet. Jag får inte riktigt den här farten som han hade i första matchen. Det kändes avslappnat och stabilt. Nu känns det väldigt nervöst, måste jag säga. Kan det vara lite så här, bollarna kommer lite annorlunda, kanske får lite mindre fart på det och kan vara lite lurigt. Mm. Ja, i alla fall Per Sandström kommer igång mot Kostas här och det går 3-8-2. Ja, han har fått en bra start. Ja, några fina bollar också. Ja. Starkt här. Ja, bra riktning av Max. Sim här och det är klart han vill leverera när han kommer och efterlängtad och allt japanen. Ja, jag tror att det är viktigt både för han själv och så för att han vinner den här matchen och får med sig självförtroende. För det här är ju en match som man normalt sett ska vinna. Men det gör Max strålande. Mycket fin boll. Ja. Samtidigt ser vi Per på andra bordet som har dragit handbromsen rejält. Jag tror det står 8-2 till 8-10. Oj. Så nu blir det nu ännu viktigare för Koji här. För han märker väl också att de kan förlora första sätten här. Ja, redan en setboll i alla fall Per Sandström. Helt igen på båda borden. Så här vill vi ha det. Ja, spännande.
marginaler på båda borden. 11 lika. Sandström, Kostas och sidbyte då. 5-4 ja, till OSU. Det är otroligt viktiga poäng som står på spel också. Lite slutspelsreakt. Ja. Timeout här. Medan Per Sandström skaffar sig 13-12 i första set så har vi en timeout. Timeout borde ett Max Hedbom. Ja, det är precis innan tåget går. Max här. Ja, det var väl helt rätt att ta den nu. Kostas räddar. Tretton. Mellan Sandström och Kostas. Lite intressant på andra bordet här. Ja. Bänken ville ta timeout åt Per, men Per ville inte. Nej, okej. Det är så het och det gjorde han rätt i. Det här jublar han från Säppbollen. 13-15. Där kan han kostas. Samtidigt som vi har 8-4. Usuis, Japan. Som har spelat upp sig i den här matchen. Ja, nu har han gjort några bra bollar här. Han ledde farligt ett tag, men rinner iväg här. Nu ser vi lite mer avslappnad ut igen. Det är lite som skiljer från... Mellan... Ja. Succé och mindre succé. Ja. Ja. Än är inte klart. Men några matchbollar har jag alltså här. Han tar en timeout här. Pusta ut lite. För avgörandet. Nästa hemmamatch här på idrottshallen i Söderhamn. Det är tisdag den 14 mars klockan 18.30. Då vi tar emot Kärnby BTK. Hjärtligt välkomna åter alla människor då. Det är lite typiskt för Per här också, ja. Som... få med sig ett sätt här och kanske är på väg att göra någonting bra och så efter en tung säsong och så bryts matchen mitt. Det är inte tungt när de vinner, men det är ju inte... För sin egen del, han har 0-6 i fot alltså och har gjort ett mycket bra första set här får man säga. Ja, absolut. Det såg väldigt bra ut. Det var en straffspark. Ja, det är slarvigt. Kan... Där fick han lite hjälp från Max. Och vi är med sin andra match för kvällen då. Och spikar segern till Soj mot Vetko Rekord. 4-1 har vi. Kommentar Jens? Nej, men bra match tycker jag. Ja. Generellt sett en bra klass på spelet. Så, nej, kul. Ja, kul fight och ja, vad säger ni? Vem kommer du att bjuda på en
börjar efter det här. Ja, men Brodd måste ju vara matchens lirare ändå som kör över dem rejält. Det är imponerande. Inför slutspelet så är det någonting att plocka med sig förstås här då, för något av lagen? Ja, men det tror jag. Alltså, om man ser Suif så här, att få igång Koji är ju viktigt. Ja, men då fick de väl igång, va? Ja, absolut. Två segrar, det är nog skönt. Ja, även om man kanske inte gick på alla cylindrar hela tiden. Nej, lite tveksamt i andra matchen ett tag. Ja, härligt. Vi ska försöka få tag på någon i Surf här. Det är därför vi blev lite tysta. Jag stod och vinkade och då kan inte göra två saker samtidigt. Men vi ska jobba för att få tag på någon som kan berätta lite hur hemmalaget ser på det här. Och nu kommer han med, inte snabba steg, men han kommer. Här kommer Surfs tränare Peter Blomman Blomqvist efter den här så att säga, övertygande segern. Han på sig headsetet här. Så ska vi visa Blomman här. Hej Peter. Tjena. 4-1. Vad säger man då? Nej, hur nöjd som helst. Det var en viktig seger. Tabellen är ju tajt, så vi måste vinna. Det är ju varenda match nu blir ju lite slutspelstämning faktiskt. Men vad säger du om att tabellen är så här jämnt då? Alltså... Nej, det är jättekul alltså. Ja. För det är, många säsonger man har haft så har det varit 3-4 lag som har dragit iväg och sen kanske de fight om sista slutspelsplatsen. Nu är det ju 7 lag som verkligen... Ja, de kan vara där allihopa. Ja, nu är det inte någon transportsträcka vi snackar. Nej, och det är väl det så det ska vara. Ja, det är ju kul att flera klubbar verkligen satsar i år och inte bara har ordinarie lag vissa matcher utan de flesta matcherna. Och det är det som är viktigt. Ja, övertygande insats som sagt i toppmöte 4-1. Nu har du kört runt på många spelare den här säsongen. Ja. Jag tror det är 9 stycken nu. Det måste vara något rekord. Men det är en utmaning också sen när alla kommer tillbaka och tar ut ett lag av det här. Ja, det blir, men det är ganska angenäma problem ändå. Vi hoppas ju på att Anders ska kunna komma tillbaka. Han startar säsongen så pass bra så att det vore kul att se vad han kan uträtta resten av säsongen. Så att det är viktigt att han kommer i ordning. Sen får vi se. Det är ju som du säger, vi har några välja mellan så det blir ju dagsformen som avgör. Men det är inte mig emot. Nej, du har bakfickan full av kort som du kan spela. Ja, man vill att det ska vara så i alla fall. Sen får man se om man väljer rätt kort. Ja. Men dagens SM då, det måste ju vara Viktor. Jag såg inte hans andra match mot Hampus. För KJ spelar samtidigt, men de siffrorna mot Hampus, det måste vara en av hans bästa matcher på det, länge. Ja, det var enligt vad jag har sett. Jag har inte sett alla matcher. Nej, väldigt imponerande. Ja, men vad säger det och inför slutspelet då? Ja, kan han hålla den här nivån i sitt slutspel? Ja. Då blir vi farliga. Han är en riktig maskin. Ja, men tack för att du kom hit och stort grattis till den här segern. Det här var ju imponerande. Ja, och viktig också. Ja. Väldigt viktig. Ja, kul. Jag ser det på dig. Tack. Ja, det är bra. Tack Peter. Grattis. Tack. Ja, men kul att höra Surf-tränaren och mycket belåten och man lär ju sig när man träffar folk, läsa folk och nu kan jag säga att han Blomman där, kan man säga det idag? Ja, det kan man säga. Kan man alltid säga. Ja, det får man göra. Ja, men summa summarum, serien är knallhård. Vi har 3 omgångar kvar efter den här nästa hemmamatch. Det är Surf mot Kävlinge 14 mars. Och kom nu ihåg att ni ringer och smsar till alla ni känner, skickar vykort och flaskpost om att Stefan Sjödin Media sänder den här matchen, såklart här på YouTube då. Då tackar vi för att vi kollade ikväll. Tack. Tack för att ni har.